tacka trädgårdseva. Maria och Kia, kan ni ställa er lite mer ihop? Är det bra ljus här? Eller? Belygsamt. 2 timmar har gått. Hur trötta är ni? Inte trötta alls. Har det varit bra idag? Ja. Vi kan berätta att jag tror vi har värvat ungefär 10 nya medlemmar. Härligt. Det var allt från Trädgårds-TV.